Hallå allihopa och varmt välkomna till dagens video. Idag har det kommit ut nya saker och jag tror att det var värt att spara packsen. Vi ska nu öppna ungefär 11 packs och det finns såna här Carnival-spelare. Förmodligen kommer inte få någon av dem. Det finns nya ikoniska ögonblick. Jag tror att det är bara brasilianare som vi får en ikon, så damn. Det första jag ser är Neymar, men han kommer jag aldrig få. Mertens ser rätt bra ut. Ribery tycker jag om. Williams är jag väldigt intresserad av faktiskt. Williams är jag väldigt, väldigt intresserad av. Men vi ska öppna 11 packs. Och det är inte några jättebra packs. Men vi kommer öppna dem, se vad vi får. Får vi något bra? Yes. Får vi något dåligt? Det är en video i alla fall. Som ni kanske såg gårdagens video, den slutade typ efter 2 minuter, så jag var tvungen att ta ner den. Och så la upp den fulla versionen igen. Jag vet inte riktigt vad som hände. Jag tror att det var att jag hade lite för lite utrymme på min dator, så att inte hela videon sparades. Så vi får faktiskt en board i första guldpaket premium. Vilket inte alls är dåligt, men Pickford, det är lite sämre faktiskt. Men det är ett mix som har kommit ut just nu och det är väldigt, väldigt kul att se att EA har kommit på något. Tyvärr inte Foot Birthday. Jag tror att det är Foot Birthday, eller jag vet inte, tyvärr. Men jag tror att förmodligen kommer det nästa helg. Jag tror att EA kommer försöka få in något varje helg. Det är det de har gjort i alla fall, tror jag. Har vi 9 packs kvar, sälj sådana spelare, megapaket. Jag tror att vi har typ 7 stycken sådana. Vi kör första megapaketet. Vi ser om det är bra. Vi kör lite spinpack på det hela. Och för att spice upp det lite. Ingen walkout, inform dock. Vem kan det vara? Är det tight igen? Nej, det är inte. Det är faktiskt Kostic. Jag tror att han hade vänsterytterkort innan. Balotelli, samma pack. Vi kör ett pack till och sen kollar vi på truppbyggarutmaningar. Vill ni att jag säger SBCs eller truppbyggarutmaningar? Det är mycket svårare att säga truppbyggarutmaningar. Men jag menar, vissa tycker att det är cringe när jag säger packs. Och vill att jag säger paket. Jag menar, jag tycker inte att det är så cringe. Men okej, vi är redan nere på 7 packs. Det har gått ganska snabbt nu. Det har kommit ut en ny Socrates Prime. Och jag måste erkänna, jag är lite ledsen av att jag gjorde Seedorf. Han har inte presterat jättebra. Sen har jag också spelat typ 10 matcher med honom. Jag har inte riktigt fått den fulla viewen av honom. För jag kör honom på center mitt. För att Davey spelar på cam. Vi får se. För jag tror ändå att det inte är jättevärt att lägga så mycket pengar på det kortet heller. Vi kör ett sällsynt elektronspelarpaket. Det här fick man faktiskt från, vad var det? Den här dagliga SPC:n, truppbyggarutmaningen. Ingen wars där, så det var inte jättevärt att göra den. Jag gjorde den för Champions saken också. För att få ett sällsynt megapaket. Så det kan vi öppna snart. Men vi har 5 paket kvar, så vi kör ett megapaket och sen så kollar vi på resten av walkout. Okej, om det här är en carnivalspelare eller om det är en ikon, då blir jag faktiskt riktigt rädd. Hur ofta är det man får Sanchez ens? En liten solid 20k här också. Och förmodligen inte en SBC. Det blir förmodligen den enda walkouten vi får idag. Men vi kan kolla på SBC sen. För sen så går det inte jättebra i Weekly League nu. Alltså det här spelet är så irriterande. Det märks så tydligt. Oh jävlar. 3 står ju fel fot, inte alls bra. Jag tycker inte om att han har så dålig balans. Rörligheten hade jag önskat vara lite högre. För det är väldigt dyrt att göra. Väldigt 2 team of the weeks. Ja, och sen så ska vi kolla på ikon. Jag tror att allt detta är detsamma. Helt otroligt kort. Väldigt konstig balans. Han har inte spelat för några jättekända lag. Det är helt strålande kort verkligen. Jag hade hellre velat göra detta än Seedorf. Så jag ångrar mig väldigt mycket nu faktiskt. Sen finns det några riktigt galna veckliga utmaningar. Taliska, det kommer bli väldigt svårt. Vinn 10 ensammatcher online med 11 brasilianska silverspelare, så får du din karnevalversion av Taliska. Damn, det kommer vara svårt för honom. Ben Arfa är riktigt kung, samma med Frankrike. Kan inte jättesugen på honom. Weah ser ganska bra ut och det är bara squad battle, så han kommer nog få ganska lätt. Vi ska öppna resten av packsen. Jag vet inte hur jag känner för detta, för det är bra kort och sådär. Men jag tror inte att, alltså det kommer nog bli rätt svårt att få dem. Vi kommer förmodligen inte få något jättebra ur dessa. Kanske en walkout om vi har tur. Vilket vi förmodligen inte har. En board i alla fall. Det börjar trappa upp lite nu. Italien är inte alls bra. Jorginho, kungen. Så vad tycker ni om denna promon? Jag tycker ändå att det verkar helt okej. Det har stor potential.
Ska man göra den då? Det är frågan. Schmeichel. Nej. Det finns inte jättemycket speciellt att göra egentligen. Jag menar, vi kan lika bra göra Schmeichel. Jag vill se mycket vad som behövs för den. Demi Bay där. Okej, perfekt. Så köper vi Schmeichel. Så lätt är det. Jag hoppas att det inte går för mycket. 3K är jag beredd att betala för honom. Så där. Så lätt var det. Årets spelare Danmark. Damn. Måste ha thumbnail. Nice. Jag orkar inte bry mig. Helt ärligt. Alltså det här kortet är... Den här korttypen är nice. Bara det att det är så tråkigt att spela. För ingen kommer använda Schmeichel. Ingen någonsin kommer använda Schmeichel. Jag är ledsen att säga det, men... Folk har det ske. Courtois och liksom... Ingen använder Schmeichel. Jag 50k-pack. Kan vi få en walkout härifrån? Deutschland! Tyska. Snälla. Kör öronsnibben. Boop. Boop. Hur fan gör du, Glenn? Jag hör en massa apparater som fungerar. Alltså, så får vi ingen walkout. Van Persie! Yay! Wow! Värnblom. Nice. Precis vem jag vill ha. Mycket går han för. Kan inte communityt bara göra att han kommer upp till 50k? Det skulle vara riktigt nice om man gjorde det. Folk på andras kanaler verkar gilla drafts. Så jag tänker att... skulle ni vilja se när jag gör drafts? I så fall får ni gärna visa det på något sätt. Kommentera, likea videon. Kan vi få 300 likes på den här videon? Snabba en draftplätt. Yes! Åh! Oh! Det går inte att spela med denna draft. Varför får jag inga prom... Jag fick Lehmann! Vad vill ni jag gör med honom i? Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den. Om ni gjorde det får ni gärna tumma upp den. Ni får se bra i Europa. Och... Hej då!